Från Säffle MC. Blöna lampan med Säffle släpper iväg och jämtland. Nu är det riktigt jämt skägg inne mot första kurvan där borta. Ingvarsson får ett jättekast men är ändå först inne mot första början där borta. Det är tre stycken bilar som får stopp precis innan första början. Ingvarsson grejer och håller undan upp till ledningen. Om tredje, fjärde, femte platsen. Rundström, han fortsätter. De är tre stycken i bredd genom målkurvan där nere. Rundström, han är ytterspårets konung ju. Kan han ta sig förbi också? Han fortsätter på ytterspåret. Ja, det inser han att han där backar av lite också. Ja, det var ju... Rundström, det fann igen. Det var min brottråd också. Jag tar oss igen när de vänder upp där. Fjärde bilen in var i alla fall starten 41 i Bergqvist. Ja, det är Bergqvist.